Tjena tjena, vi är tillbaka på 18 plus adventskalendrarna. Och den här heter Feel the Magic Shiver. Och den hade fått väldigt bra betyg, så vi ska öppna den här idag. Jag har redan öppnat 3 stycken vuxenkalendrar, kan vi väl kalla dem. Naughty and Nice, den gröna som jag precis öppnade innan den här samma dag. Och 2 stycken Satisfiers, ni har verkligen tyckt om dem. Och jag vill verkligen påminna här om att de här kalendrarna är för er som är 18 plus. Jag kan inte ta ansvar för om ni är yngre som tittar på det här, men jag rekommenderar inte att ni tittar på dem om ni är under 18. Men ni gör ju givetvis som ni vill. Sen är det så att när jag pratar om ett sånt här ämne, jag tjatar om det i de andra videorna och jag vill verkligen belysa det för att jag tycker att det är väldigt, väldigt viktigt. Det är... Sex är väldigt naturligt, det är väldigt roligt och det ska vara någonting som är roligt och inte pinsamt och inte skämmigt. Jag tycker att det är chill att prata om, jag hoppas att ni håller ett fräscht och trevligt klimat nere i kommentarsfältet. Det här är liksom någonting som de flesta av oss håller på med. Och gör man inte det så är det givetvis också dunder okej. Men jag tror att det är väldigt viktigt att prata om sex och samlevnad på ett roligt och engagerat sätt och inte bara, du vet... Att det ska vara pinsamt eller tråkigt eller vad det nu är. Och jag tycker att en sexkalender, vuxenkalender, 18 plus kalender, kalla det vad du vill. Verkligen är en jätterolig sak för jättemånga par. Jag förstår att väldigt många är väldigt mycket mer avancerade än en sån här kalender. Men jag tror också att väldigt många har ett ganska traditionellt, vanligt vaniljsexliv liksom. Och jag tror att många skulle kunna bli ordentligt inspirerade och våga testa nya saker med en sån här kalender. Och det tycker jag är det allra roligaste. Så det är därför vi öppnar några i år. Jag kommer inte öppna överdrivet många till. Kanske någon till, beroende lite på vad det blir framöver. Men ja, utöver det så är det ju lite svårt att prata runt det här ämnet utan att videon ska bli borttagen på YouTube. Med stor sannolikhet så kommer också annonser plockas bort direkt. Det har de gjort på de andra videorna. Och det är helt enkelt för att sex och samlevnad är ingenting som annonser funkar. Så jag tjänar alltså inga pengar på den här videon. Så jag uppskattar verkligen om ni går via min reklamlänk. Om ni handlar en adventskalender. Jag har betalat för dem här själv. De är inte jättebilliga. Jag tror att jag betalade ungefär 1600 kronor för den här. Om inte jag missminner mig. Jag har länkat den här redan för. Och använd dem jättegärna. Så slipper jag gå back på videon eftersom jag inte kommer tjäna några pengar på annonserna på den här videon. Den kommer med en liten sliv. Jättesöt. Och sen är den så här. Nu ska vi se här om den går att hålla upp. Alltså den är jättefin. Verkligen. Jag vet inte om den här kommer kunna stå här. Jag tror att jag tyvärr kommer behöva bli en sån här tråkig kalender som jag får lägga ner. Men jag är i alla fall skittaggad. De andra kalendrarna har varit jättefina. Så I'm excited, så får ni välja någonting bra, tycker jag. Bra, då har vi kommit överens om det. Och som sagt, 18 plus hörni. Och jag pratar inte så jättemycket om mina preferenser, mitt sexliv eller vårat sexliv. Fredrik har inte godkänt det. Och jag tror inte att han skulle uppskatta att vi pratar om vårat sexliv på internet när jag vet att hans chefer och kollegor och sånt sitter och tittar på de här videorna. Hej hej! Och nej, men jag tror inte det. Det är inte så schysst mot Fredrik helt enkelt, så ni får förstå det. Lucka nummer 1 hörni. I lucka nummer 1 så är det en fingervibrator, skulle jag säga. Finger vibe. Ska ni inte se här så ni. Då är det så här, alltså den här går att plocka ur om jag inte missminner mig, yes. Här sitter då batteriet i den här då och den vibrerar. Stoppar man in den här och så fingret och så kan man, ni vet, göra saker. Man kan också ha den så, beroende lite på vad man håller på med. Fingervibrator, väldigt populärt har jag förstått det som. Och en väldigt rolig grej tycker jag. Som jag tror att många skulle gilla faktiskt. Okej, låt oss fortsätta. Look under. 2, det är lite svårt att se dem när de står så här, men den är alldeles för vinglig. Gud, 16 är så här lång. Okej, okay. Wanna open that. 2, här borta är 2. Lite svårt när den är så här avlång liksom. Men väldigt fin även den här. I lucka nummer 2 så är det Lemon Coco Erotic Massage Oil med lemon och coconut scent. Konstig mix med citron och kokos, eller? Luktar jättegott. Massageolja alltså. Det är till och med erotisk massageolja. Vad skillnaden är. Jag skulle ju gissa då att den här kanske funkar även på... Nu ska vi se. Ja, precis. Det här är bara en
Värtes bruk, så använd den här inte på leksaker eller liksom i ställen, utan på utsidan. Massageolja, helt enkelt. Lucka nummer tre, ganska stor här borta. Ska vi se vad vi får i den här då. Det här är en, jag kan inte säga det första ordet. Det andra hålet, förutom det kvinnliga håret, oj, det är som ett hjärta, beads. Alltså, det är helt enkelt ungefär som en plugg, fast inte riktigt, till där bak. Jag kan inte ge mer information än så, utan att bli bortplockad. Men alltså, den var jävligt snygg, eller? Med hjärtan så. Ja, absolut. Absolutely. Tre, eller fyra menar jag, tar vi här. I lucka nummer fyra så är det tre stycken kondomer. Det har vi inte fått i någon annan kalender. Jag tänker kanske att det är för att det är många partners kanske som inte använder kondom regelbundet liksom. Men det trodde jag skulle vara en grej. Det här är tre olika storlekar. 53, 57, 60. Jag vet inte. Mr. Size. Jag måste nästan titta om det är något. Ja, okej, det är bara kondomer helt enkelt, det är olika. Det trodde jag i alla fall skulle vara i flera, det har jag tänkt på. Det tänkte jag också på Satisfyer, att jag trodde att det var typ en grej när man pratar lite så här om sex och så. Alltså jag fattar att inte alla som har partners använder kondom och så. Men jag trodde liksom lite att det ingick för att uppmuntra hela tiden, påminna folk om att kondomer är en bra grej, liksom. Men, det är kanske bara... Det kanske är jättekonstigt, men jag vet inte. Det var nummer fyra. Femman är här borta. Än så länge. Nej, jag vet inte. Vi får vänta lite med åsikten, tror jag. Det här är en bullet. Okej. Okay. Det här är alltså en... tänk dig en minivibrator eller en... är det batterier eller är det... nej, det är laddare. Då brukar de gå igång så här direkt. Alltså de brukar vara lite laddade liksom, men det var inte den här. En bullet eller så här, det är ju typ som ett lipsticksvibrator, alltså en liten bara. En resevibrator, if I say so myself. En mini. Och det tror jag inte alls är dumt. Ibland kanske man ska åka på en lite romantisk, kanske en lite romantisk helg. Och kanske inte vill släppa med, du vet, hela så här, komma med en stor säck liksom, med sexleksaker. Men man ändå kanske vill ha med sig någonting litet, då är ju såna här grejer alldeles utmärkt. Skulle jag säga. Vad har vi nu då? Lucka nummer 6, 7 är här borta. 20. Jag ser fan inte sexan med det. Jo, hatar när det är så här. När det är bokstäver på några och siffror på några. Okej. Lucka nummer 6. You can... this bag is made from plants, you can compost it. Jag trodde det stod först att vibrator är gjort utav plant. Så jag bara... okej, okay, ska vi se här. Plup, plup, plup. Vi slänger den på komposthögen sen. Oj, oj, oj. Bara för att vi då pratade om... bara för att vi pratade om Satisfyer, så är det precis så här en Satisfyer... alltså den ser inte ut så här, men den funkar så här. Det är liksom inte de enda... märket som har det. Womanizer är väldigt stort. Jag vet inte vad märket är på den här. Romp är den här. Och det är helt enkelt då en lufttrycks vibrator. Jag vet inte hur just den här är, men Satisfyer i alla fall både vibrerar och den här då, förstår ni, den suger liksom, om man ska säga. Och har man inte någon gång testat en lufttrycks vibrator och du har ett samma könsorgan som jag har, då saknar du någonting. Och jag kan inte svara alls på den här då. Den känns ganska billig och plastig, ska jag säga. Det gjorde inte de här två första alltså batteridrivna sakerna, men den här känns ganska plastig. Det har ingenting från de andra kalendrarna jag har öppnat känns som. Och det här är också batterier och inte... oj, oj. Det här är också batterier och inte laddningsbart. Det tyder på att de är lite billigare. Men
Alltså, det betyder inte att det är någonting dåligt. Jag bara... Ja, känns som att det är lite, lite billigare helt enkelt. Lucka nummer 7. Vad har vi här då? Det verkar vara mycket vibratorer i den här i alla fall. Mycket såna här typer av verktyg. Det här är en Love Balls. Det är typ som Kegler Balls, eller? Vi ska se. Vi ska se vad som ramlar ut. Jajamän. Principen är densamma. Det har vi fått i alla typer av, tror jag. Precis som tidigare. Det här är liksom kulor med tyngre kulor inuti. De här ska man alltså då stoppa upp i det kvinnliga hålet. Och både som en njutningsgrej, men också som en träningsgrej. För att, nu kan, alltså jag har så svårt, mycket så här ord kommer jag bara på vad det heter på engelska. Men the pelvic floor liksom, alltså själva musklerna uppe i fiffi. De kan man träna upp väldigt mycket med den här. Jag har pratat om det i tidigare video, jag kommer säkert prata om det i den här videon igen. Men jag tycker att det är läskigt med allting, nu slängde jag iväg min locktång. Med allting som eventuellt kan fastna, tycker jag är jobbigt psykiskt. Alltså jag skulle inte klara av att testa. Det här är ändå ett ganska långt snöre, men då skulle jag istället då vara rädd att den här skulle lossna. Det är inte så det funkar. Vill jag säga, men jag är ändå lite rädd för det och kan inte släppa det. Men väldigt populärt både njutningsmässigt och träningsmässigt för Fifi. Så ja, inte alls så dumt kanske. 8. Där har vi lube eller? Erotic gel with mint oil, orgasm gel. Det är väl en sån här som sticker då lite, tänker jag. Speciellt när det står with mint oil så ska det väl liksom tingla där nere. Simply massage a small amount onto the nervände på kvinnan, så att säga. Jag kan inte säga det ordet, då är det kört. Inte min favoritgrej. Jag har, eftersom... Nu vet inte jag vilken, eftersom jag öppnade den andra 18 plus kalendern Naughty and Nice som också har gått upp idag. Så vet inte jag vad jag sa i den videon den här, men jag är som sagt väldigt torr. Från topp till tå, överallt. Alltså inte bara på intima delar, utan hela min kropp väldigt extremt torr. Och det betyder att jag är också extremt torr där alla ställen där jag har slemhinnor i munnen, i näsan, fiffi, allting. Och jag är väldigt rädd för sån här grej, för att jag är väldigt rädd att det ska göra ont eftersom jag är så pass torr. Även vid, vad ska man säga, sexuell stimulans, så är jag liksom torr överallt på hela kroppen och är därför lite rädd för såna här grejer. Och jag kanske har helt fel som är rädd för det. Men jag är också lite, jag vet inte om ni märker det, när jag delar med mig mer av mitt liv så här. Men jag är lite svår att övertyga när jag inte, när jag bestämt mig för att inte jag gillar något, eller har bestämt mig för att någonting är läskigt eller så. Då är jag inte så lätt att övertyga åt andra hållet. Och ja. Öppnade jag 9? Nej, 8 öppnade jag. 9 tar vi här då. Penisring, ja. Vibrerande penisring. Sjukt fina färger på den här också. Förra var ju också fint, där var allting mörkgrönt. Den här var väldigt annorlunda mot de andra vi har sett. Det ser ut som ett hjärta, vilket jag tycker är jättegulligt. Och den här är också en sån här igen, eller som man kan dra ut, eller? Måste kunna byta batterierna, precis. Som man drar ut, stoppar i batteri och stoppar i här. Och det är ju också ganska käckt i och för sig. För det betyder att jag kan ju ta ut den här. Åh. Vi pratade om hygien i förra videon. Och då kan man ju ta ut den här och tvätta hela den här liksom. Vilket är nice. Penis rings. Penis, penis. Penis. 10 är vi på. I lucka nummer 10, förlåt mig. Så har vi fått en It just says penis on it. Är det en sugproppspenis igen då? Jajamän! Det här är alltså då, kan du sätta mot en vägg, ett bord. Du fattar. Och använda som en penis helt enkelt. Jaha, jag vet inte vad jag ska säga. Den låter ju roligt. Den här hade mycket bättre sugpropp än den andra vi testade. Nu har jag bara testat på den här ytan eftersom jag precis öppnade den andra, men... Alltså den har sjukt stark sugpropp, det hade inte den andra. Exciting! Fan vad vi kan sugproppa nu, hörni. Fan vad är det där för nummer då? 11 eller? Var det 11? Nej, 11 är här. Nej. Nipple sticker. Nu var det ju det här med
utfyllnader. Där var ju Naughty and Nice bäst. Det var typ inga onödiga utfyllnader, tyckte jag i alla fall. Det kanske ni tycker annorlunda. Det här är alltså nipple stickers. Som du, det är klisterläppar som du sätter runt nipplen. Okej. Okay. Sure, sure. 12. I 12:an så är det... Åh, silikon handcuffs. Jag sa precis det i förra videon att jag tycker att det är kul att det är lite annorlunda. Alltså det här är liksom... Gud, jag får lite panik att ta på den här då, för att om jag inte får bort den då. Men det här var nog ganska lätt. Så att man kan sätta fast... Gud, ska ni printscreena för roligt nu? Inte gör det, hörni. Inte ta mina konversationer i den här videon utanför kontext, hörni. Men alltså, mycket hellre skulle jag säga en traditionell handcuff. Alltså en riktig. För att de tycker jag är lite läskiga. Oj, oj. Hej då, massageoljan. 13 borde vi vara på, va? Där har vi någon tub igen. Det är Erotic Gel with Hemp Seed Oil. Gel with Hemp Seed Oil for Erotic Body Massages. Är den här också för bara utsidan då, så är det alltså en... Men det står faktiskt ingenting om att det här bara är en utsidan. Så det kanske är en kombination då mellan glidmedel och massageolja. Dubbelkolla alltid det så att ni inte får några infektioner för att ni har kört upp någonting som inte ska köras upp, hörni. Det är skitdumt. 14. Åh, här har vi såna här ägg igen. Det här har vi också pratat om, eller? Svacom Heddy. Jag öppnade en sån här för att visa hur de såg ut och förklara grejer med dem i någon av Satisfyer-videorna. Jag gissade den första Satisfyern. Det här är alltså, för er som inte vet det, ett otroligt populärt och väldigt billigt hjälpmedel för den manliga njutningen, eller njutningen för penisen. Det är alltså ett silikonägg typ som man lägger glidmedel i och hjälper till när man ska göra aktiviteter med händerna. Och otroligt populärt. Och det här är en sån här grej, som sagt, jag har en vän som gärna pratar väldigt gott om det här, och det brukar komma upp väldigt ofta typ när vi festar och har festat mycket och så, hur bra de här är. Och det är tydligen otroligt populärt, både som solo och som par. Så, men titta på den videon, så öppnade jag liksom det här ägget. Jag ska inte göra det ifall vi inte ska spara saker och så, du vet, för att jag ska kunna ge bort det till vänner och så. Men ja, så är det med det. 15, eller? Nu får vi snart öppna den långa kartongen, som säkert är skittråkigt. Men jag kan ju inte låta bli. 15. Panty vibe. Är det som man ska ha då på sig när man is on and about. Oj då, nu slänger jag iväg. Det kanske inte är så bra. Eller batteriet. Okej. Okay. Ah, oj. Hmm. Okej. Okay. Den här då, nu ska vi se. Det är både batteri och laddare. Ah, okej. Okay. Det är nog laddare till själva... den här, och så är det batteri till själva dosan. Men det här är alltså en vibrator som man kan ha innanför trosorna så här. Och så har man en kontroll, alltså när man gör andra saker och så. Vet, väldigt populärt. Vilken söt liten kontroll ändå, väldigt så här smidig kontroll liksom. Käckt. Får nog lägga tillbaka, det var så många delar, så får nog lägga tillbaka alla dessa delar och denna lilla påse, kände jag. Nu får jag öppna den här stora. Jag vet inte varför jag bryr mig om den, men... Och så åkte allt ihop, så det är ju inget roligt. Ah, det är en piska. En flogger. Det är faktiskt skillnad. Det var någon som skrev att det är skillnad på piskor och allt möjligt. Och det är det säkerligen. Och jag ska vara ärlig och säga att jag vet inte skillnaden. Det här är en ridpiska för mig. That's all the experience I have with that. Så att säga. Men om ni frågar igen nästa år, så kanske jag ändrat på det. Nu får vi se om vi gör det här nästa år då. Det är lite oklart. Det är lite oklart om ni tycker att det här är roligt och ok, eller om ni tycker att det här är lite överdrivet. Jag vet inte riktigt själv vad jag tycker. Som sagt, jag har inget problem att prata sex och samlevnad. Men det är lite skillnad att göra det med er, som jag vanligtvis... Det i och för sig delar med mig ganska mycket av mitt liv med, men mest prata smink med. Jag kan inte svara på om ni tycker att det är obekvämt eller inte. Jag tycker inte att det är obekvämt, men ni kanske tycker det. Och det gör mig lite orolig. 17 öppnar vi här nu i alla fall. Här är en gummisnodd. Det här är en anal... Får jag säga det? Fuck it. Jag säger vilka ord jag vill. Det här är en analdusch. Och det är alltså en... För att skölja ur... Oj, vilken... Alltså vi...
vi fick ju såna här i tidigare ju. Kommer ni ihåg det? Och de var fan inte så här stora. Oh! Nej, nej. Sorry. Det här är alltså för att skölja ur rumpstumpen inför aktiviteter där bak. Tror jag. Mm. Det här var mycket större än de vi har fått tidigare. Nu förstår jag varför det var ett gummisnodde runt. Det var för att den skulle passa in i kartongen. Okej, okay, rumpstumpen. 19, 18 är vi på. Erotic gel for warming massages. Samma sak där innan. Det är en värmande produkt, lite rädd för sånt då. Men säkert poppis. 19. Åh, återigen. Oj, oj, oj. Den här var lite annorlunda. Det här är två tärningar. Det har vi också fått i en av de andra. Och i de här så står det vad man ska göra först. Kiss, touch, suck, lick, blow, frågetecken. Vet inte vad det betyder. Valfri kanske. Och så vart. Hand, navel, neck, ears, lips, thigh. Mm, ni fattar. Så vad man ska göra vart, liksom. Kul spel ändå. I must say. Var det 19? Då är det 20. Då är den här lång igen. Den förra var inte så rolig, så det är väl inte den här heller så rolig kanske. Jo, det är en vibrator. Det var jätteroligt. Den heter bara vibrator. Och det är en ganska traditionell, jävligt snygg alltså. Sjukt snygg. Ganska traditionell stavmassage. Ganska bred upp till. Så den här är nog verkligen bra krut i den, ska jag säga. Åh jävlar. Ja, absolut. Vad roligt. Hallå, upprätta telefon. Nej, vad ska jag? Jag skulle bara höra hur mycket den låter. Okej, vad spännande. En traditionell stavmassör då. Den tror ju jag. Partnermässigt, om man är ganska ny eller ganska inte har testat så mycket, då tror ju jag att en stavmassör i det där utformandet är det som är lättast att ta steget till. Jag vet inte om det är så för alla eller så, men jag gissar att det skulle kunna vara så. Om man liksom inte riktigt vet vart man ska börja, man inte, du vet så. 21. Här har vi en lay on vibe. Nu ska vi se här. Vi fick ju något liknande, fast det var med en stav på i Satisfyer, som jag var förundrad på. Den här ser ju lite ut som det här uppe. Den här ska man nog alltså ligga liksom runt nerv, ni vet vad det heter på kvinnor. Det får jag absolut inte säga här. Hela den här vibrerar dock. Så den här ska man nog bara, den här kan man nog lägga liksom. Man kan nog kanske lägga den så, om ni tänker nerifrån. Spännande. Mycket spännande, måste jag säga att jag tycker. 22. Vi har tre stycken luckor kvar nu då. Sen kan vi avgöra lite vilken som har varit bäst. Här är en buttplug igen. Det har vi ju pratat om lite från och till. Det här ser precis likadan ut som de två tidigare vi har fått. Så de är nu gjorda på samma ställe, skulle jag säga. Men det är en plugg helt enkelt. Det känner jag att vi har diskuterat tillräckligt. Eller? Vi kan ju kanske diskutera mer. I 23 så har vi Premium Original Just Glide Medical Lubricant. Är den typen av lube som jag föredrar. Vanlig jävla lube alltså. Livet, alltså det kommer ändra era liv sexmässigt om ni inte använt det. Jag vet att vissa blir supervåta, vissa blir inte. Det behöver inte ha någonting att göra med er sexuella upphetsning. Utan det kan ha att göra helt med hur eran fiffi är funtad. Så try it. Om du någonsin får ont eller att det svider lite och sådär. Det kan vara massa olika saker som vi inte behöver gå in på här. Men om du tycker att det blir så alltid trots att ni gör allting rätt, förstår du? Då hade jag verkligen rekommenderat lube. I den sista då, han är välpackad i alla fall. 24. Så är det en Wee Vibe. Made in, nu ska vi se här. En V-Vibe. Ah,
öppna upp det batteri igen. Det här är ju en... Ja du. Couples Vibrator. Är det då en sån som vibrerar över hela? Så att båda känner vibratorerna medan man gör saker. Batteriet flög åt fanders. Sure to please you. Tack, vad snällt. Variable couples massager. Ja, det ska nog vara en sån. Couples vibrator menar jag. Det ska nog vara en sån. Jag får undersöka det. Jag kan tyvärr inte återkoppla så himla mycket. Men ni fattar. Jag tyckte att den här kalendern också var bra. Den här hade minst liksom plotter eller vad man ska säga. Om man då, alltså det beror så mycket på vad man gillar. Gillar man vibratorer, gillar man accessoarer, gillar man, alltså jag kan inte svara på det, vad ni gillar. Men jag skulle säga att jag tycker att den här är ett jättebra alternativ om man vill ha lite av allt. Den har den där lufttrycksgrejen som jag tycker om. Flera olika typer av vibratorer. Ingenting liksom super... Som kan upplevas och kännas som så här super långt fram i utvecklingen på era textliv liksom. Så kul tycker jag. Vad tycker ni om den här? Jag vill gärna höra era kommentarer i kommentarsfältet. Jag fattar att inte alla vill kommentera för att inte man vill skriva från sitt konto och så. Det är okej, okay. I fatt. Men tumma jättegärna upp videon om ni inte vill lämna en kommentar så ser jag att ni tycker om den i alla fall. Och om ni som sagt är sugen på att handla en 18 plus kalender så använd jättegärna mina reklamlänkar. De finns under samtliga videor. Och givetvis när ni handlar vanliga kalendrar också såklart. Men tack för att ni kikar på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera. Så syns vi igen snart. Hej då!